Questo film è un male che fa con le ricordo Just nu känns det otroligt pirrigt. Otroligt spännande. Jättemycket energi. Ja, nyfiken på mentorn. Jag har redan pratat med henne så det går väldigt bra. Jag är jätteglad att få stå här, men jag är otroligt nervös kan jag säga. Jag känner mig hedrad att få vara med här i det här projektet. Jag var ganska trött när jag kom hit, som det kan vara en kväll när det är mörkt ute och det är snöslask och så. Nu känner jag mig väldigt glad och fylld av ny energi och lust. Det är väldigt inspirerande att höra hur han har kämpat sig till det han har byggt upp alldeles själv med de utmaningar han har haft. Jag ser väldigt, väldigt mycket fram emot nästa möte. Jag hoppas att det här programmet kommer ge mig en mycket bredare bild av hur det är att växa upp i Sverige, hur förhållandena är och vad man behöver kanske tänka på när man också jobbar i ett företag om man vill få en bred rekryteringsbas imorgon. Jag ser som en ynnest att få ha Fille som mentor. Och när jag är klar med det här, då kommer jag att ha upplevt något jag aldrig upplevt tidigare. Och jag älskar nya perspektiv. Mina förväntningar är verkligen att lära mig allt det där jag inte förstår. Och därför kunna göra ännu mer i mitt företag och för det här samhället och också faktiskt för mina ungar. Street smart kompetens för mig är erfarenhet som man har fått baserat på livsöden. Street smart kompetens är för mig en av de viktigaste verktygen till att nå framgång. Jag hoppas att jag kan bidra med nya tankesätt, med liksom oväntade tankar utifrån det jag har gått igenom och hur jag har tagit mig fram. Liksom. Jag är jättenyfiken och har massor med förväntningar på att jag ska få nya insikter. Det känns jättekul. Det känns framförallt roligt att få göra det här med Eva för att det känns som att jag verkligen får ett utbyte både i min liksom, karriär men också i andra frågor som är superviktiga för mig. Ja, för ABB så är vi ett företag som jobbar över hela världen och det innebär ju att vi behöver ha olika kulturer med oss, vi behöver olika kompetenser, vi behöver förstå och vara med i allt som handlar om samhällets utveckling framåt. Utmana det som ses som det normala och på så sätt bli mer innovativ och mer kreativ. Det var jättekul. Det känns verkligen som att vi kommer få ett fantastiskt utbyte. Jag hoppas ju på att det här ska fortsätta och förändra synen på kompetenser i svenska näringsliv och på den svenska arbetsmarknaden. Jag hoppas givetvis att ni kommer ha fantastiska möten, magiska möten, men också att det skapar förändring.